Assyriska har precis slagit Mjällby med 3-0 efter en fin insats. 3 mål, 3 poäng. Vi står här med tredje målskytten, Christer Josef. Tillbaka efter skada också efter ett längre uppehåll. Christer, hur känns det fysiskt? Det känns bra. Jag har fått några matcher nu kontinuerligt och fått spela ganska mycket. Och känna att jag kommer in i min gamla form där jag brukar vara. Så det känns bra. Vad säger du om matchen idag då? Vi vinner alltså med 3-0. Kanske inte så mycket att spela för, men vi går väl ändå för fjärde platsen och så. Vad säger du om matchen? Alltså jag tycker vi är en av våra bättre hemmamatcher faktiskt. Fin lagmoral. Mjällby är inget dåligt lag. De kämpar ändå för överlevnad och vet att det är svårt att spela mot de här bottenlagen som är där nere och kämpar för livet. Så vi tar saken på allvar, absolut. Och vi gör en fin insats tycker jag. Alla inblandade från Robin upp till alla som kom in till hela ledarstabbet, till hela fansen också. Kul att kunde komma lite folk också. Så, det var en viktig seger för, jag tror inte bara för oss utan för hela föreningen, om att fast vi har haft lite problem med ekonomin så är vi ändå där och på fjärde plats, skador hit och dit, så ändå tyder på en bra lagmoral. Så det var en fin vinst tror jag. Vad är det som gör att vi efter 28 matcher då ligger fyra trots att resurserna var egentligen minimala? Vi tog upp det här med ekonomin och så. Vad är det som gör att vi ligger här uppe? Alltså jag tror mycket handlar om att ha fötterna på jorden och verkligen kämpa. Vi hade ett ganska tufft förra året och insåg att vi måste ta jobbet för att inte hamna i den sitsen. Och vi har tagit det på allvar igen och verkligen kämpat och gått mot en inriktning. Och det tyder på att inte bara spela utan fansen och klubben är på väg på rätt riktning. Så det känns bra. Absolut. Yes. En lite personlig fråga då som avslutning. Du har precis blivit pappa. Vi säger grattis till det. Det stämmer va? Ja det stämmer. Fem månader sedan. Hur påverkar det här, liksom, det här med att det funkar utanför plan, man blir pappa, man mår bra. Hur påverkar det egentligen på plan? Är det en myt eller stämmer det? Nej, det stämmer helt. Alltså, det är helt underbart. Du får en helt annan harmoni. Jag har inte varit skadad sedan jag fick lilla tjejen. Så det tyder på att lite glädje får man ändå. Tackar vi lilla tjejen och säger grattis Christer. Tack så mycket. Tack. Vi står här också med Alexander Nilsson då efter 3-0-segern. Alex gjorde första målet var det som Alex gjorde. Du kan väl börja med att berätta lite om det Alex. Ja det är väl David som driver bollen som han gör så bra varje gång. Sätter in den på mig så passar jag Mattias och fortsätter löpningen in bakom backlinjen och han serverar den perfekt. Så vi bara sätta dit den. Du brukar fortsätta de här löpningarna, det är liksom din grej. Om vi säger så här, är det någonting du råkat bli bra på eller något du gillar att göra? Gillar du att löpa där från box till box? Ja, det är väl en kombination av båda får jag hoppas. Det är väl klart jag gillar det. Sen tycker jag att när du kommer bakifrån så är det, jag vet jag av egen erfarenhet när jag spelar defensiv central, liksom, att det är svårt att hålla koll på den. Liksom. Det är lättast att missa den gubben när den kommer bakifrån. Du har ofta koll på forwards och yttrar. Liksom. Så när jag spelar där så gillar jag att gå iväg. Liksom. Men det är klart att jag tycker det är kul också. Man får ju bollen i offensivt straffområde. Det är kul ibland. Det är kul ibland. Det har varit ganska kul i år. Du har gjort 6-7 mål nu. Ja. Vad är det som gör att det funkar i år för dig? Framförallt så är det väl att jag har fått vara skadefri. Jag har fått ett helt år spelat kontinuerligt liksom. Även fast jag hoppar runt på alla positioner så har jag ändå fått spela kontinuerligt och det är viktigt tror jag för mig och då växer du in i det liksom. Du blir ju självsäker och som vi alla vet så är självförtroende mycket i fotboll liksom. Så är det. Idag känns det som att vi har jättebra självförtroende. Vi kontrollerar egentligen matchen från start till slut. Det är min känsla. Vad är din? Absolut. Jag tycker vi visar direkt att vi är inte här bara för att spela av matchen, liksom, utan vi är här för att vinna den och inte bjuda på någonting. Och det tycker jag ändå är ett styrkebesked från vår sida. Trots tabelläget som alla har spekulerat i så visar vi verkligen att vi är professionella och vill vinna matchen. Så det är absolut. Och just det här med, vi har ju ingen häng på kvalplatsen längre, men det är väl fortfarande en fjärde plats vi går för. Måste göra det 2-3 sista matcherna. Självklart. Och sen personligen så har man väl mentaliteten så att man alltid vill vinna fotbollsmatcher. Det är mycket roligare än att åka och förlora. Liksom. Det är inget som jag vill hålla på med och det tror jag speglar hela laget som vi ser idag. Sista frågan, en säsong ganska klart över förväntningarna ändå sett till, om vi säger ekonomin i alla fall, förutsättningarna.
Vad är det som egentligen gör att vi är där uppe och fightas egentligen hela året nästan? Jag tror att det är att vi har fått bevara speltruppen från förra året. Vi hade ju en tuff period som vi vet. Klarade oss genom ett kval. Behöll ändå de flesta spelarna och tog in några spets med Gustav och Krille här och Issa. Så att, men det är nog kontinuiteten. Att vi har lärt känna varandra, vi blev ett år mognare. Och få gå igenom en sån grej som grupp, då växer man tillsammans. Då tackar vi för intervjun och tackar för målet och grattis till segern. Stort tack nämligen. Välkomna er till dagens presskonferens efter Syriska Mjällby som slutade 3-0. Vi börjar med att bortatränaren får säga sitt och därefter hemmatränaren och sen till media chansen att ställa frågor. Så vi börjar med bortatränaren, varsågod. Ja, ska man säga. Vi förlorar mot ett för dagen bättre lag. Jag tycker att det är historia nu, det är länge sedan. Men när vi möttes på Strandvallen så var vi det bättre laget faktiskt. Men förlorade med 1-0. Men idag var det inte mycket att snacka om. Vi hade nog behövt få första målet om vi skulle kunna röra dem här idag. Så att de kanske inte hade tyckt det varit lika kul. Hyfsad första halvlek där vi ändå höll uppe det ganska så bra, men sen 2-0-målet som kommer direkt i andra halvlek, det sätter ner huvuden lite för mycket på oss och sen var det bara ett lag på banan med stort sitt. Så vi är besvikna naturligtvis att vi inte kunde prestera bättre och vi kunde göra det bättre, men det är inte mycket att göra nu. Vi får ta nya tag och komma igen. 2 matcher kvar så vi ser framåt istället. Först och främst önskar min kollega lycka till i sista 2 matcherna. Jag hade samma stund förra året, det är inte lätt. Men ni kommer fixa det. Andra vill gratulera Södra för allsvenska, definitivt bästa lag tillsammans med Östersund inom hela året. Och hoppas de kan klara sig i allsvenska nästa år. Inte så mycket, jag vill inte så mycket snacka om matchen för att jag vill bara lufta grabbarnas vilja för att vinna den matchen och ta jobbet. Och det är någonting som vi har jobbat stenhårt i 2015 och försökt utveckla den kämpa vilja. För att Syriska alltid har varit en spelhicklig lag, men vi saknade den disciplin i spelet, i aggressivitet i försvarsspelet och vi visar gång på gång nästan varje match. Vi vill fighta, vi vill utveckla den biten vi har utvecklat. Och jag är stolt över grabbarna. För mig Assyriska mest lojala generationen genom tiderna. Utifrån vilken förutsättning vi har jobbat och vi har kommit nu på den fjärde plats. Vi vill verkligen försvara den platsen. Och bara njuta på vilken sätt de har spelat. En enda som jag tänker när jag kollade på matchen. Om vi hade Christer Josef frisk hela året och Kristoffer Brandebo och fulltränat. Vi skulle bli extremt farliga. Men det är livet. Det är livet. Det hände som hände och sista som jag vill, det är inte så mycket folk som jag har sagt idag. Jag kommer säga till medier efter 30 november jag lämnar Assyriska. Det är min beslut som jag vill inte säga tidigare för att innan vi har spelat med alla lag som är iblandade i den bottenstriden. Jag vill inte påverka eventuellt någonting i truppen. Och därför vi har 2 matcherna kvar. Vi har Ljungskile och Degerfors som mittenlag. Såklart vi vill, jag hoppas att den beslutet eller den informationen kommer inte påverka grabbarna. Vi vill verkligen vinna den 2 matcherna och behålla fjärdeplatsen. Det är någonting som har växlat inne i mig ganska längre tid. Och jag tror det är absolut bästa beslut för mig och jag hoppas för Assyriska också. Hur kommer det sig att du väljer att lämna? Sorry? Hur kommer det sig att du väljer att lämna? Efter, jag kan kanske mitt i veckan, jag kommer gå med en stor intervju om varför och vilken anledning jag har. Men jag tror det, som jag sa, det är bästa för mig och hoppas för Assyriska också. Det spelar någon om det? Nej, de ska veta imorgon på träningen. Men ledarteamet vet. Det var länge sedan ledarteamet vet. Och nu kommer de, vi får veta det eftersom du säger det. Inget problem, det är inget problem. Vi har utvecklat en fantastisk lojal grupp i Assyriska. Jag är stolt. Jag är stolt bara om klubben hade förutsättningar för att lite hjälpa oss. Det här är någonting som är riktigt, riktigt bra. Men det känns som folk i klubben kan inte se den kvaliteten som finns just nu.
där får man bli lite elit. Är du lite ledsen på styrelsen? Nej, ingenting. Det är min beslut med familjen, verkligen. Ja. Det är 4 år. 4 år pendlar från Stockholm varje dag, inte lätt. Så, ingenting mer, tack jättemycket. Det är just som jag sa, det kommer en stor intervju inom vecka via klubben såklart först. För att jag älskar den klubben. Verkligen. Tack så mycket. Tack så mycket.